Jag kommer fungera som coach idag och jag pratar en lookbook. Jag heter Martin Boom och är 26 år. Det känns jättespännande att göra det här med mobiltelefon och liksom göra en riktig modeplåtning. Det är bara så skönt att inte behöva bry sig om massa inställningar och klumpigheter utan bara fullt fokus, det är lättare att connecta med modellen liksom.